värre ut idag. Vi kanske får komma ut om vi har lite tur. Var är jag någonstans? Vem är du? Jag måste ringa min fru. De brukar inte låta oss låna telefonen. Jag måste tala med min fru. Hon vet inte var jag är någonstans. Du borde verkligen inte reta upp dem. Hon vet inte var jag är någonstans. Speciellt inte efter ditt rymningsförsök förra veckan. Jag satte du med i skiten också. Förra veckan... Hur länge har jag varit här? Hur länge har jag varit här? Du har varit här i 5 månader nu. Jag skickade hit dig för att din fru dog. Vad sa du? Det är därför du är här. På livstid. Precis som jag. Som du tror. Det är därför jag är här, för att de tror att jag har dödat Julia. Har jag dödat Julia? Har jag dödat Julia? Har jag dödat Julia? Du förstår inte. De kommer. Det blir nog ingen utestund idag heller. Likbilen verkar vara det enda sättet att ta dem här. Snälla. Jag ska inte göra någonting. Jag lovar. Du måste försöka lugna ner dig. Det tjänar ingenting till. Menar du att du har gett upp? Min fru finns inte heller kvar. Cancer. Precis som din fru. Jag måste dricka lite vatten. Livet går fort, Thomas.
mitt hjärta. Hallå? Ja, men är det en sån där dag idag? Jag är lite ledsen. Det blir ju bättre. Dina döttrar kommer säkert hem, va? Det är trevligt. Mm. Ja, det lät ju vara lite sådär idag. Mm, lite bråkigt ut. Det är lite sjukt. Kan man få komma ut någonting sen? Nej, men ni får inte komma ut efter fem. Ni vet ju. Kanske imorgon. Jag vet inte vad du gör. Jag vet inte vad du gör. Jag vet inte vad du gör. Jag vet inte vad du gör.